Spännande. Ja, alltså det här är sjukt. Alltså det här är lite typiskt mig att hamna i de här situationerna. Jag hamnar alltså mitt i ett gräl mellan några maffiamänniskor. Men alltså hur? Ja, men så här. Vem vågar? Alltså man ska vara tyst när man träffar dem. Måste köra maffialåten bara. Jag vet, grejen var så att jag visste inte att det var maffia. De såg inte ut som maffia. Nej. Nej, okay. Det här var då ryssar. Jag tänkte så här, fan, jag försökte börja prata med några för att jag var full på ett vanos och så var så här. Kakdela. Vad sa du? Kakdela. Kakdela, jag bara blet, suka blet, vodka, vodka. Ja, jag hade lärt mig några ord. Mm. Das vidania. Okej, så här. Började prata med dem, det var skitsköna. De bara, ja, för fan, pratar på engelska. Where are you from? Jag bara, I'm from Sweden. Fan. So where are you from? De bara, we're from Russia. De låter ju så jävla farliga. Ja, ja. Russia. Framförallt när de pratar i telefon och så här. Man bara hör dem precis och prata med varandra snarare. Mm. Då är det så här. Man bara, shit, det låter ju som att de ska döda någon. Faktiskt. Och så här, går de över till engelska och så börjar så här. Yes, I will come home with some egg and some milk Borat. Later, mother, mother. I alla fall, så jag hänger på dem. De frågar, vill du följa med till en klubb? Så går vi till en klubb där, sitter och festar. Mm. Jag sitter bredvid tre stycken grabbar. En av dem går på toaletten. Mm. Då kommer en annan och sätter sig från samma, de hade ett bord, eller de hade flera bord. Kommer en annan och sätter sig där och börjar prata med en annan som sitter ännu längre bort till höger. Det är som en soffa liksom. Så kommer den här killen tillbaka från toaletten. Helt apsad, eller? Vad betyder apsad? Ja, men typ så. Jaha, säkert. Säkert. Såhär, med attityd liksom. Ja, kommer tillbaka och ser då. Det här är alltså en av hans polare som har satt sig på hans ställe. Aj. Så han kommer fram, tittar på mig, tittar på den här killen och så bara smackar han till honom hur hårt som helst i huvudet. Och vakten står ju där. Och han tittar bara så tittar han bort liksom. Han vågar inte göra Nej. Men hur tänkte du där? Då fattar jag liksom att okej, det här är inte så bra liksom. Nej. Och så ska jag bara säga, fan, jag måste dra ifrån. Flyttar det lite åt vänster. Så jag bara säger, reser mig upp. Och då får jag ett sånt jävla slag av honom också. Nej. På låret så här. Han bara tar, bara slår till, han bara, where the fuck are you going? Du driver? Nej, jag bara, I have to pee-pee. I have to go to the toilet. And Willy, little Willy wants to puke. Alltså, jag menar så här, kissa lille Ville vill kissa. Jag kallar honom för Ville. Jag vet inte. Så att det slutar helt enkelt med att han bara okej, but come back. Och så bara går jag iväg, går på toaletten, kissar och sen bara försvinner därifrån. Jag bara springer därifrån. Men hur vågar du? Nej, men alltså, jag tänker inte vara kvar. Ja, men vad då, tänk om de följer efter det? Alltså, men då blir jag kvar, då blir det så här som i alla filmer, då blir det så här, I bought you some vodka. Now you owe me. Now you have to with my pimp. Yes, we want you to kill two guys. Nej, men så här, så att jag fattade. Och sen lite efteråt då fick jag också veta att det där var liksom haket nummer ett för unga maffia. Men fan, jag trodde att du skulle vara kvar där och liksom börja och tjafsa. Ja, exakt. Typiskt mig. Rimma. Jävlas bara. Fan, du var en fegis, Erik. Alltså, jag överlevnad. Jag hade blivit dödad och ingen hade hittat min kropp. Men fan, vilken bra historia det hade varit. Erik Myrlund död av maffian. Fan, vad bra. Ja, det är faktiskt sant. Ja. Ja, men nästa gång. Nästa gång. Det är bara om morgon.